like a hurricane to my heart, to the far away. See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there. Det sprack för själv. Vad tror man det? Nej. Ja. Alltså det låter ju hur man vill. Fan, det var grymt. Jävlar vad nära du var. Applåder! Ja, vi får sticka till. Ja.